Tar jag finns ju föringar av Flenna som många annan. Tar jag av samfällarna hötte och just Jölde vi också så vidare något att huxa om. Och tar att det gör vart vi ser i häsnarna. Vill jag vi bjuda dem välkomna i Kvon Live, Sjurskål och Jakob Veje. Tipar Salt. Välkomna till er. Tack för det. Tack för det. Vi kan se att Tipar har haft ett syndrom on-off förhåll, men hur så fundes här man för sånt där? Det var en för när Asana Coaststone minns du väl? Asana Coaststone som är inne i Glivron. Och så kommer köjrande av någon och någon här utanför SMS av någon här står tjurer och Marla minne för långa släppa vi i bilen. Och så körde han runt och han mekade om sig kabaretterna som tar var och han slapp så vi. Det var i 1900 och Hems, ja. Och minns du att så sen kör var det? Vi visste man då inte säga att det tid har haft ett on och off förhåll och så kom det samma. Som vi det är gifter alltså det var en sån några vem där nu över så där. Men ja, det passar så där men jag vet inte on och off och det var samma 15 år och det är ett så där. Längt åren till att bli moderna så när vi ska sätta en parallell så. Ja, det vill det. Faktiskt sen drar några tror på samma. Men titta har haft tycker jag show eller kvar kan man säga. Kvart 4 månader vi släppa undan innan. Kvart 4 månader vi släppa undan Jakob. Ja, 4 månader till att Jakob var otroligt oskipaver och extremt spontaner, ölig och rotelig och färskötter och ja, så vi har gjort en sång till kväll och han inte vill på att kan touch oss i tjej och så drönar det och det är så till sätten det har det är arbete själv så skriver vi ett manuskript på en forsöj och så begynner projektet att filma och så vidare men Jakob han gör allt och kan touch oss i Nej, 4 månader släppa undan och höra på att det här alltså. Nej, absolut. Men det var lika vi att det är så ostrukturerat vi spaltar av tycker kvällt. Ja, men det vi ledighet för tycker så subjekt all gå. Ja, och det var han som är hjälp. Han har just tror out all samma kväll och det är typiskt. Men himmen att det så är samma. Hur så upplevde det här måntligt att ha kvar sig? Ja, det haltar vi det ut alltså. Ja, det är grann. Vad det går efter? Det är spontaniteten är öle går resten. Det att man torr underligt som Jakob han skulle ha just ett och vi var öle när kursen start och han måste göra underligt kurs här och han skulle göra sang. Så kommer vi begynt underligt där och ha på varsle. Underligt var begynt och så sang inte han kommer här klockan 12. Är just några rum eller? Ja, det kommer. Och är gör det som en ting vi gör det samma som de presenter och klockan blev 5 minuter ut touches och så tar han en penna upp och skriver också på duchen som papperstukar och så skräjer han ett petti av duchen och tar så petti duchen upp vi och på sen och sen kan en supergång habsång som är ett väldigt shit ut men han var i mycket kan vara så last play with pop så säger jag. Jag fick han utan så han helt nu i happen. Och skorar han inte morgon så fire grom. Ja, bra det. Nej. Men okej, det kanske månader till skriva manuskriptet kör och jag tror att han ostrukturerad men kvar är den stottlärare det kan vara. Kväll till. Till kör. Okej. Ja. Nej, det är inte det strukturen är inte stottlärare, det stottlärare är spontana men det är mest riskerliga så man riskerar att kickstart totalt till det. Tills det. Ska vi snacka om också Anna? Jo, att det är några fyrslag. Och så kommer till på samman Barbara och när möttes det och så lunch hade det varit samman och hörde vi on och off. Hur ser det ut när man såg det till för 4 månader vi att jag säger man kvar sig. Ja. Jag nog tackar så det var svär på jag vet inte. Ja, jag tror det för allt det där. Men då går så nu det är så ostrukturerat men möter det till Tojna det Londra. Jag gjorde det kvällt. Jag kvällt ja. Det är och allt det. Ja, till mamma. Det blir väl så varsligt så är det allt land cirka 11 så till mamma vill sånt. Men nu nämnde det just en sång och townlag är en pasta Pipar Salt är det upplagt att de bara skulle synja spelas, nej? Under upplagt. Nej, det är inte upplagt jag ska synja det vill säga. Att Sjörer som han är mästare att finna alla toner utan han som om man skriver över alltså. Han häver är nog så säker att ha folk för att luta attroasa toina så för det är så att Sjörer vara framgång alltså en förgångsmävare. Sen det framför såna tog att
Han är väl polrytmisker, alltså det vill säga han helt inte några rytme. Men netto till så till det moderna att vara polrytmisker och så är det att vara atonaler som är att inte räka tartana som standard skriver men ta visst sig rycka för att och han har mänkanlige över så 15 den bästa. Så är alltid att jag visste sig att vara en gångklaj alltså. Ja, det är ju så häftigt att tonaskallan som andra är och man har så frukt förhåll till det och det får man så mycket några att det som var häftigt att tonaskallan det var konservativ och stuvränd och faktiskt inte kreativ. Och det var längt framme för tunna tid. Ja. Framtiden för Jeva Marat. Alltså det är Sjuror Sunna Rasmussen skale kan man säga. Ja. Sjuror det annars som skild det är Sunna ganska. Ja, jag har problem. Han blir jogga ett sånt där. Ja, det är ett problem med Saint men jag går då vill jag göra han just faktiskt rätt lägga öl och och han gör det alltid på 5 minuter. Så det är alltid till omgång så att länge till 5 minuter liv så det är det. Och det fungerar för. Ja, helt rätt. Det går gott. Ja. Men det var en stor show för framman. Det vill jag faktiskt säga. Kvart alla det göra. Ja, det är den 5 april. Oj. Höllene och Håll. se. Höllene napp vi är största show 5 april, andra påskakväll. Ja. Och tar vi en stor konsert och imensaträtt. Ja. Tar vi med landa så att vi har haft imska figurer, vi och karaktärer vi och omkring dem har fyllt och också lanche. Lucas Sujan 1900 och tror jag 5 eller så snart. Så att hvis man ska liksom männa dessa karaktärer, hvis man ska komma någon erbjudande och egentligen komma någon dimension till Louis, ja så ska man nästan ta vi till ända karaktären och ta väl sådana se ta vi snurningstöppren och ner sjön. Det är så att Esmerestro akkurat första hvis man ska stå som hit innan för sig så var han akkurat första hit Esmerestro och det som nu kom fram till så när 18 år nu ska han giftas andra påskakväll. Och jag ska giftas och bröllop över höllene och hålls i han. Men tar det nu förändrat nytt show är det så allt nytt till att bruka det några gamla om att det Sanchez och Anna. Ja, det är så där alltså vi lov och att spela några Sanchez som det var spalt för. Till för att lokalisera. Flyer att träda nu hade vi denna konsert vid muren som är välbetja och ja, gott gig kan man gå se alltså. En gott gig. Ja. Och det här är så greatest hits, Piversalt greatest hits plus Nucci Sanger plus Imus Chimtasrat. Alltså det är sort nytt och gott gammalt som det blir säga. Plus a Britlop. Och Britlop ja. Askorner är bara bottnar i Britlop. Men kvem person i Piversalt damer tycker bäst. Är det några som det fyra sig? Det är som inte blanda. Det är alltid. Men då man väl han kontemplativa figuren till Shura, han som heldur att så det sin nekom Louis, han har nek god kotten. Här näkrar som är alltid vinner, ja. Kan det köra? Nej, det var inte man är det var inte bäst att se. Okej. Kanske i och med att Esmar vet han dominerande figuren redan länge det går alltså där han är så som är mest förbunden vid Piversalt. Är det några personer i Piversalt vi vill slå av i? Ja, en för drop vid Esmar. Vi simpelthen så vi för äldre jackan från vecklan Roger ändamål och det är så hamrande hata jag för under jackan och man svettar ett linje innan och jag hade det simpelthen så ränna runt och möta sen i jackan det är helt fruktligt och det blev nästan min identitet eller så jag blev bara kallad för Esmar med folk heter Esmar och det var sen sträv och jag tror att det så en gott högsta beavjant för det var så väldigt ända man så sält vid jackan uppe så eller men alltså vi släpp jag en lugga så då vet han är där lugga så action nu gör bara livna uppåt. Så han evil of the morgon de ska giftas. Simpelt här ja. Vad det är sina morgon just det. Nej. Aslax. Ja, men alltid vi får tacka dig och jag väg och Sjuror skala för ditt prata vi har gått. Tackar vi att få skriva som alla det. Men tack för först. Ja, som nice.